Nisse! Vill ni bada, Nisse? Så ska du få bada. Här kan du få bada. Här kan du få... Man kan... Här kan man flaska. Här ser du att du kan... Ja, du kan dricka. Du, vilka du är, Leon? Flutta på dig, din pappskalle! Va? Ah, vad fet det är! Nu kommer en tjockis, Nisse. Nu kommer en tjockis. Vi kan bita. Vi kan bita. Basken och tjocka briller. Du, heter du Jönsson? Karl-Ingvar Jönsson. Det här är Nisse. Nisse vill ha negerkyssar. Nisse vill ha negerkyssar. Det ska Nisse få negerkyssar. Akta, Nisse. Kom här ska du se. Jag har massor med negerkyssar över min fina lastbil. Ja. Kom här. Var en god bara. Akta. Akta nu så du inte klämmer dig.